Nej, vänta. Kasta med vänster hand. Jag vill se en explosion på den här landar. Ja, ja, absolut. Folk, vi börjar den här videon med ett 2-kilometersägg. Vi har precis anlänt till Göteborg. Jag har hämtat Polski i hans lägenhet. Vi har beställt in en liten bagel, en kopp kaffe. Och nu, innan vi går till trädgårdsföreningen som ligger några 100 meter bort för att fånga gen 2 Pokémon, alltså nya Pokémon, så ska vi kika på det här lilla ägget. 2-kilometersägg. Det blir en kanin. En nidoran. Det var ingen gen 2. Det var inte gen 2. Det är tråkigt. Jag hade hoppats på gen 2. Ja. Vad blev den då? Den blev en certainly caught my attention. Vi har 2 stycken schweinabs. Mm. Ja. Och sen har vi en huhu. Det är faktiskt det. Är en 2. Ja, det är en 2, det är en uggla. Mm. Och då tänker du så här, Schweinab också. Schweinab är gen 2. Schweinub. Nu måste jag sätta på ett lackägg här. Men den här ugglan här, hoot hoot heter den. Vi säger hu hu. Hu hu. Gen 2 så är det hoot hoot, sentry och schweinabs som folk har sagt att de kan vara en ditto. Nu ska vi se här. Det här är en hoot hoot. Vi kan få en ditto. Med största sannolikhet så kommer vi inte få det. Nej, vi fick inte en ditto. Förra videon vi gjorde i trädgårdsföreningen så var det ju ett omanyt näste där. Och jag hoppas ju på att det är ett nytt näste där nu med Pokémon från gen 2. Nej, nu försvann den! Nu försvann den, vi måste backa lite. På riktigt. På riktigt, vi hittade Evolven på Schweinab här precis. Ja. Självklart. Det här är Pillorsvin. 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 Vad är det för konstigt namn? Det är Evolven på Schweinab. Schweinab är det. Ja, okej. Okay. Ja. Vänta nu. Nu gott folk. Det här är en evolvad Pokémon. Och väldigt många har frågat i kommentarsfältet om eller varför de får fler godisar av vissa Pokémon. När man tar och fångar en 3-stegs Pokémon, alltså andra evolven där, då får man 5 godisar just för att man fångar en evolvad Pokémon. Jag har pratat om detta förut, men det är fortfarande många som frågar efter det. Skulle man fånga den tredje evolven, alltså på en 3-stegs Pokémon, då får man 10 godisar på den rackaren. Det är stort. Det är stort. Och då, alltså det har de gjort för att förut var det så här att när man fångade en vanlig Pokémon kontra en evolvad Pokémon så är det mycket svårare att fånga en evolvad Pokémon. Mm. Och då förlorar man ofta fler bollar. Och nu när man får den så ska man tjäna någonting på att välja den. Liksom. Den här är en evolvad Pokémon. Och om vi lägger nu Pineapple Berry på den här. Nu vet inte du detta, men det har kommit 2 nya bär. Just det. Just det. Pineapple Berry, om man lägger den på Pokémonen och får Pokémonen. Då får man automatiskt ännu fler godisar. Oj. Och det scalar med evolven på Pokémonen. Mm. Så om jag får 5 godisar för att den är evolvad en gång. Så kommer jag med en Pineapple Berry få totalt 10 godisar tror jag det. Mm. Och det ska vi kolla nu. Den har ätit upp 2 mina ultrabollar. 4:e ultrabollen här nu då. 4:e ultrabollen här då. Där har vi den. Nu ska vi se. Hur många godisar får vi här nu då? Vi får 5 godisar. Plus 4 godisar för Pineapple Berry. Så då fick vi 9 totalt. Helt okej. Det är bra. Det är bra. Hade det varit förr i tiden så hade det varit 3 godisar max. Nu fick vi 9 godisar och 1300 XP. För det var en ny Pokémon. Det var gen 2 Pokémon. Oj. Nu går folk.
Karlstad vid avgångstid 13.15 avgår från spår 7. SJ regionaltåg 364 mot Trollhättan, Öxnered, Karlstad vid avgångstid 13.15 avgår från spår 7. En annan fråga som jag kontinuerligt får i, har fått jätteofta nu i kommentarsfältet de senaste dagarna är: hur får man Evolve-stenar eller ja, Evolve-grejer? Och då undrar Polski, för han vet inte vad jag snackar Nej, om nu. Precis. Man snurrar Pokestop, gott folk. Man snurrar Pokestop. De är väldigt, väldigt ovanliga, men man får dem i Pokestop. Precis nu så ser ni att Pokestoppet är lila här, och det är för att jag snurrade den. Och i den rackaren så fick jag den här. Jag fick en upgrade. Det står så här: a transparent device that can make certain species of Pokémon evolve. Det är bra. Det är riktigt, riktigt bra. För då kan vi evolva vissa Pokémon som behöver just den här. Ja, ja, ja. Och sen finns det andra saker. Det finns dragon scales, det finns olika stenar, evolvstenar. Nu fick vi en utav de här rackarna och jag fick den i ett Pokestop. När man får 7 dagars streaken, när man snurrar Pokestop 7 dagar på raken, så är det sagt att det ska vara större chans, eller till och med en garanti, att man får en sån i ett Pokestop. Jag har inte fått 7 dagar än. Min 7 dagars strike kommer imorgon, så ni får inte se det, tyvärr. Så nu. Välkomna ska ni vara till Trädgårdsföreningen. Det är min andra video som spelas in här. Och nu har Gen 2 kommit. Och då hoppas vi naturligtvis på att det finns massvis med Gen 2 Pokémon här. Än så länge så har jag inte sett massvis med Gen 2 Pokémon, dessvärre. Och sist gången jag var här så berättade jag att det var ett Omanyte näste här. Jag hade hoppats på att det skulle vara ett Gen 2 näste här nu. Det verkar som om det är ett Vulpix näste. Jag ser 2 stycken på nearby här. Jag såg 3 förut, nu är det bara 2 här. Tyvärr, nu ser jag att det är en Gen 2 Pokémon här, så vi tar den rackaren. Det är en Wooper. Wooper. Den har jag fått förut. Så den är inte helt ny. Den är inte ny för mig. Den dodgar, okej. Okay. Så, det blir en great throw där. Sen glömde jag också berätta vilken Pokémon man evolvar med den här upgraden som jag fick förut. Jag måste berätta vilken Pokémon man evolvar med den. Ja, just det. Det gjorde jag inte. Nej. Och nu har jag tappat bort den, så nu måste vi veva fram den igen. Här är den. Porygon. Man använder den på Porygon, som ni ser här längst ner här. Nu höll jag på att lägga den på den. Det var inte meningen. Jag höll på att wasta mitt item på en Porygon som jag inte ville evolva. Det är direkt obra. Vi ska evolva den. Ja. Senare idag. Det är sant. Det blir kul. Glöm inte bort detta nu. Innan vi går härifrån så måste vi evolva den. Vi kör. Men nu så ska vi vidare in i parken. Nu är vi tillbaka vid snäckan här. Och jag har hittat en Vulpix. Jag är nästan säker på att det har blivit ett Vulpix-näste. Det var tråkigt, för jag hade hoppats på ett Gen 2-näste som sagt. Men det blir det inte. Nu hoppar han ut här. Varför gör han det? Det vet inte jag. Nej, jag vet jag faktiskt inte. Kom nu. Ska vi se ifall vi får han nu. Jajamän, där fick vi han. Först och främst har vi 2 stycken Pokestop här. Vattensnäckan. Oh, jag fick ett 2 kilometers ägg. Sen har vi en Rosarkivet. Rosarkivet. 3 stycken vanliga pokebollar där. Det var inte så roligt faktiskt. Och här har vi en liten Marill. Rimma på makrill. Marill. Makrill. Makrill. Si. Så, det är en Gen 2 Pokémon. Det är som en liten mus. Som har ätit upp en fotboll, för han är så här rund. Ja, ja. Och sen har han en liten svans, och så är det som en tennisboll på den. Ja, formen är väldigt konstig. Han känner en. Det är Gen 2, va? Gen 2. Vit och blå. Som blåvitt. Elegant. Rosernas paviljong. Nu har jag lite tur här att det finns rätt mycket pokestopp här inne. Så jag tänkte vi snurrar så mycket som möjligt och hoppas på ännu en evolvsten. Eller en upgrade item. Vad heter det? Vi kallar dem för evolve items. Ja. Vart är vi på väg? Ja, vi kan ju göra så här. En griseknon försöker rymma. Aj! Vad gör du med mitt liv?
excellent throw. Den här får vi. Den är våran. Den är våran. Nice. Nu går vi. Går vidare till nästa pokestopp. Då har vi en hoppetosse här. Den heter inte det. Hopp-hipp heter den. Hopp-hipp. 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 Jag missar den. Förbannat just. Sådär. Den här är igen två. Den här har jag fått en gång. Två gånger. Eller en gång. Jag kommer ihåg. Jag har fått den. Där ja. Nu fick jag den. Ja. Gud vad det blåser. Nu är det kallt. Det blåser faktiskt inte så. Kommer vi till ett pokestopp här. Nu hoppas vi på en ett evolve item här. Nej. Nej. Trädgårdsföreningen här nu då. Alltså jag vill ha uppgraderingsitems. Nej, det fick jag inte. Jag fick 6 items, men inget. Ingen evolve item. Min lillebror. Här är en Vulpix till. Här är en Vulpix till. Det här är, det har blivit ett Vulpix-näste ifrån ett Omanite-näste. Den är orange-röd den här rackaren. Min lillebror har fått 2 stycken evolvstenar. Och evolvat fram en ny. Han är alltså, han ligger före mig. Men jag har inte bråttom. Jag har verkligen inte bråttom. It's windy outside. The winds come from the west. Wolfskip igen. Det är hemskt va? Så det sista så är det igen. Vet du vad, i morse var det soligt väder. 6 plus grader. Nu är det disigt. Heter det så, disigt? Det är ja, disigt grått. Och vindigt. Och bitande kyla, måste jag säga det. 7 sekundmeter. Vad är det med den här? Den här är som Gaslin sist gång. Han vill inte, ja, just det. Han vill inte bli min bara. Sist gång så... Great throw. Men sluta nu, allvarligt talat. Vad händer? Jag vet inte. Och nu bara, skiter vi i det här, nu tar vi hallon och så tar vi great ball så vi får den här. Ja. Sådär, så. Så, excellent. Hallon och great ball. Ja. Nu fick vi den rackaren. Sicken fin. Ha? En Vulpix. Den tredje Vulpixen. Det är Vulpixen. Vi confirmar det här som ett Vulpix-näste. I am the Silver Surfer. Har du sett den filmen? Ja, ja. Nu dodgade han den bara för det. Woo! Fick han, kom igen nu. Kolla nu när jag får en uppgradering sajten här från fisken. Nej, det blev inte. Det var synd. En Vulpix till. Fjärde Vulpixen vi hittar här i trädgårdsföreningen. Kan vi slå spiken i kistan på den? Det gör det. Bang! En Vulpix till. Femte Vulpixen. Nu kan jag dra upp spiken och så spikar vi ner den igen. Ja, precis. Boom! Bang! Excellent. Gott folk, sedan jag kom hem från inspelningen i trädgårdsföreningen, alltså samma dag eller samma kväll, eller snarare på natten där, så gick Niantic ut med att de har haft en nest migration, och det innebär att de byter Pokémon i de så kallade nästerna. Vilket också innebär att det förmodligen inte är ett Vulpix-näste i trädgårdsföreningen just nu, eftersom de har bytat Pokémon. Och med det sagt så får gärna ni skriva i kommentarerna här vad det är för näste där just nu. Ni som har varit i trädgårdsföreningen idag eller igår eller imorgon får gärna skriva i kommentarsfältet vad det är för näste där så vi andra vet. Tyvärr blir det ju så ibland, den här videon spelades in och på samma dag så gör de ett nest migration, vilket är lite... ja, tråkigt. Men så är det. Nu vet i alla fall ni som vill ha Vulpix att stick inte till trädgårdsföreningen. För där kommer det förmodligen inte vara ett Vulpix-näste. Okej? Okay? Tack. Jag drar mig nu, eller? Så du drar lite pokestops. Sista är det då.
Inget bra alls. Inget bra alls. Oh, kolla här. En Murkrow. Ja. Vet du vad han ser ut som? Vänta. Den. Nej, faktiskt. Ja. Kolla. Oj. Här. Nu är det så här att i senaste uppdateringen så gjorde de om så att man behöver inte ta i lika mycket. Och alla mina kast som jag har tränat in på de här 6000 Pokémon som jag har fångat. Jag kan inte kasta bra nu. Det är sjukt. Varför vill du inte bli min? Och så hoppar han över. Ska vi gå vidare till nästa Pokémon? Vi går vidare. Ja, det är lite. Är det dags nu eller? Nu är det dags, nu har vi hittat den pimpinellrosorna. Kom nu, springer vi. Vi måste springa igenom hela parken. Jag gillar inte det. Den här har vi inte. Ja, den är ny. Den är ny. Den är ny för oss. Den är igen två ny för oss. Ja, okej, du har med. Den har varit framme här nu i flera minuter som inte... Vad är det här? Kom igen nu! Var de skorna är? Fick du den? Har den! Jag ska inte säga att jag fick den, men jag har den i alla fall. Jag har fångat. Jag har han här. Bra! Kan du tänka dig? Så du var varm. Ja. Du var varm i alla fall. Jag får ta ett foto med dig, för min son. Absolut. Han följer stenhåll. Ja, absolut, det kan du. Håll kameran för mig. Han blir till sig. Så. Ja, nu är ute på jakt. Jag är här. Så. Shin, nu glömde jag se vad han heter. Det blir varm här nu. Shinshu. Var den Shinshu du fick? Ja, den här har vi inte innan. Frågan är, ska vi vilja ha extra mycket godis? Eller vill vi definitivt få han? Definitivt få han. Extra mycket godis, bra där. Tar vi extra mycket godis. Vi tar en ultraboll här. Ja. Nu hoppas vi på det bästa. Nu hoppas vi på att vi får han. Mm. Det gjorde vi. Då ska vi få fem, nej, nu ska vi se här. Fem godis här. Den här är helt ny i våran Pokédex. Helt ny. Helt ny. Det är bara att gratulera. Jo, tack så mycket, tack så mycket. Ska ta en bild? Ja, jag vill ta en telefon. Tar du på detta? Jajamän. Okej, jag tar på den. Men du ville ha med båda, va? Ja. Vill du ha med också? Ja. På riktigt. Ja. Vet du om det? Ja, Polski. Ja, är det så? Charlotte bor här. Jaha, okej. Fan va? Roligt. Roligt. Gott folk, var inte rädda. Var inte rädda för att komma fram. Vi är inte farliga. Nej. Jag är definitivt inte farlig. Jag tycker det är skitskoj. 5 km regg. Nu kör vi. Nu får vi en albatross här i. Ja, det hoppas vi. Det finns inte albatross. Jag bara skojar med det. Oh, det blev en färdig fant. En färdig fant. Den är ny i våran Pokédex. Den är helt ny. Ja, i våran Pokédex. I en 2. Ja, Fanfy. Fanfy. Ska vi se, han är... Certainly caught my attention. Det gör inte att han, det gör inget att han inte hade det bästa livet. För han är ny. Det gillar vi. Han är ju fucking folandets mästare just nu. Det är små pockisar. Det är små pockisar här. Här. Nu ska vi se. Oh, vad är du bra? Är du bra? Det vet inte vi. Du är en certainly caught my attention. 1148 i CP, det är faktiskt ganska trevligt. Har jag sparat dig till en evolve, tror jag. Vad är du då? Är du en wonder, tror jag? Du är en wonder. Vi tar en wonder, den har bäst IV. Nu gott folk. Nu kör vi den första evolven på gen 2 när gen 2 har kommit. Så. Ska vi se. 50 godisar och en evolve item kostar den här och evolva fram. Den här var fyrkantig och väldigt kantig förut. Nu är den superrund.
Okej. Seriöst, kolla. Den fick Hidden Power och Hyper Beam. Alltså Hyper Beam är ju... Man skämtar inte bort Hyper Beam. Hyper Beam är det generellt sett det movesetet som alla tycker om. Oh. Hyper Beam. Mm. Jag tror att det är lite så Snorlax. Att Snorlax har haft Hyper Beam och de tycker om det. Precis. Vart tog den vägen? Där. Porygon 2 heter den. Porygon 2? Ja. Det är Porygon 2 bara. De har varit väldigt finurliga med namnen där. Det hör jag. Porygon 2. Gott folk! Det första i den här videon var 2 kilometers ägg. Det sista i den här videon kommer bli ett 2 kilometers ägg. Nu kör vi. Nu hoppas vi på Godzilla. Det hoppas vi på. Ja, det blev en Goldin. Det var inte så exalterande. Det kunde ha varit ett bättre outro. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera och prenumerera nu. Så ni inte missar nästa vlogg. Så får ni kika in Polske Pias kanal. Hans länk finns i beskrivningen. Så ses vi nästa gång. Ha det bra! Hej då!